Målet med den här videon är att vi ska lära oss hur man faktoriserar större tal i mindre tal, i primtal. Så vi tar och testar. Vi tar så här, för det här talet 20. Om vi nu ska ta och faktorisera det här i primtal, så kanske ni kommer ihåg att faktorer och produkt, det har med multiplikation att göra. Så vi ska ha ett gäng tal som multiplicerat med varann blir 20. Så att faktorisera det. Om vi då tittar till exempel på det här talet 2. Det är ett primtal. Då vet vi att 20 delat med 2. Det är ju 10. Då ser vi att det här är ett jämnt tal. Så där går ju att faktorisera med en 2 till här. Så en 10 delat med 2. Det är ju 5. Och då har vi bara 5 kvar. Det är ju ett primtal också. Och 5 delat med 5, det blir ju 1. Så då när vi kommer till 1, då är det slut. Så 20, det är, består av primtalen 2 och en 2 till och en 5. Hur kan man då veta vilka primtal som finns och hur man gör på det här sättet? Dels så har vi delbarhetsreglerna som man kan titta på. Men delbarhetsreglerna säger ju inte direkt att ett tal är ett primtal. Så jag ska visa nu hur man kan få fram primtalen. Finns det någon minsta? Och då ska vi använda någonting som heter Eratosthenes sol. Och hur gjorde han då? Ja, han tog alla tal. Eller alla tal tror han väl inte. Eller alla siffror tror han inte. Men det hade ju tagit en förfärlig tid. Primtal är faktiskt så att kommer man på något riktigt stort primtal, så då kan man nästan sälja det. Man använder det lite grann i kryptering och andra saker. Sådär. Vi tar de 20 första talen. Eratosthenes sol funkar på det här sättet att man stryker alla tal som går att dela med primtalet. Ett har vi ju sagt att det går ju inte att använda riktigt. För det går ju att dela i alla tal här, så då skulle vi stryka varenda tal. Men då tar 2. Det är ett primtal. Det går bara att dela i sig själv och i 1. Då stryker man alla som går att dela med 2. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 går att dela med 2. Sen tar vi 3. Nästa tal här som vi inte har strykit. Då går att dela med 3 och 6. Där har vi redan stryker. 9 stryker vi det. 12 där stryker vi. 15. 18 har strykit och så har kommit längre dit. Då tar vi nästa tal här. 4 har vi redan strykit. Så det är, då har vi 5. Det är ett primtal. Så kollar vi här. 10 har strykit. 15 har strykit och 20. Då tar vi nästa. 7. Och så hittar vi 7. 14 har strykit. Och sen så har vi bara fram till 20 här. Så att vi ringar in de tal som är kvar. Så de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 första primtalen är 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 och 19. Och nu kan du själv testa att göra de 100 första talen. Och så kan du, vad heter det, se vilka av de 100 första talen är primtal.